man ju fruktansvärt ledsen om man hör att det fina inte var så, utan pengarna gick till lyxresor och lyxhotell och sånt där. Alltså jag kan inte förstå att människor kan vara så cyniska. Hasse Andersson pratar om biståndsorganisationen Love Nepal som fått svenskarna att skänka miljontals kronor med gripande historier om hur de fritar barnsexslavar från bordeller i Indien och Nepal. Men Expressen har kunnat avslöja att de påstådda hjältedåden är rena bluffen. Bland annat visade sig att den absoluta majoriteten av barnen de påstått sig rädda i själva verket är fattiga barn, inte sexslavar som Love Nepal utmålat dem som. Dessutom påstår Love Nepal i kampanjer och intervjuer att de har 7-10 barnhem och 80 anställda i Nepal. Men Love Nepal har aldrig varit registrerade i landet, något som gör det både olagligt och byråkratiskt omöjligt att bedriva verksamhet där. Men i god tro är det många kändisar som gett sitt stöd åt organisationen, som bland annat Lasse Kronér, Carolina Klyft och Hasse Andersson. Man blir ju ledsen och besviken av folk. När folk utnyttjar, och alltså det är ju inte att de utnyttjar mig, va? För det är ju inte så, utan jag känner att man utnyttjar de här barnen där, va? Mm. Och det tycker jag är skamligt. Alltså. Love Nepal har också satt ihop ett album till förmån för barnen i Nepal och Indien. Rodney Alvén, som är kusin till en av organisationens grundare, var en av dem som höll i trådarna. Han kände sig inte lurad. Och jag har inte sett någonting som får mig att liksom misstänka att det här är någon form av bedrägeri eller någonting. Utan... att de har inte fritagit några. Alltså det är ju det här att... Nej, men de har finansierat det. Ja, men då får man ju säga det. Men det är 1,6% av pengarna förra året. Ja, alltså jag har egentligen bara sett till en viktig sak. Och det är liksom att jag har sett att det här är ett stort problem. Mm. Och här finns en organisation som vill göra någonting åt det. Jag kan inte svara på hur andra upplevs det, men för mig har det aldrig varit någon oklarhet att så har varit fallet. Så mitt perspektiv så känner mig inte förd bakom ljus för 5 öre. Men någon som gör det är Charlotte Perelli som medverkare på albumet. Nej, men det är så jävla konstigt. Man blir ju väldigt, jag vet inte vad man ska säga, för att det är, man kände ju inte till någonting. Men det är ju, tyvärr är det ju så att man, det är så, man får ju förfrågningar flera gånger i veckan om att hjälpa till om diverse olika saker. Alltså, och man försöker ju vara så fulla så gott det går, och man försöker ha så bra koll som möjligt. Men det spelar liksom ingen roll hur mycket man försöker. Det är omöjligt att ta reda på allt.